Att storleksordna bråk. Jag har skrivit upp 8 stycken bråk och jag tänkte vi skulle gemensamt storleksordna dem från minst till störst. Det finns lite olika strategier. Jag har skrivit upp 4 strategier här till vänster. Vi kan sortera, förlänga, täljan lika med nämnaren minus 1 och decimalform. Vi ska titta, vi ska använda oss, hoppa lite och använda oss av alla de här 4 strategierna. Och vi börjar med strategin att sortera. Då tänker jag mig att vi gör en kolumn för de bråken som är mindre än en halv. De bråken som är större än en halv men mindre än 1. Och de bråken som är större än 1. Och för att man ska hitta bråk som är mindre än en halv så ska ju täljan vara mindre än hälften av vad nämnaren är. Exempelvis 2/5. Täljan är 2, nämnaren är 5. Delar du en tårta i 5 delar och äter upp 2, ja då äter du upp mindre än hälften. Man kan ju också se att exempelvis bråket 3/4, då är ju dela tårtan i 4 delar, du äter upp 3, då äter du upp mer än halva tårtan. I de fallen där täljan är större än nämnaren, då blir ju svaret större än 1. Exempelvis om du delar en tårta i 5 delar, man äter 6 sådana delar, då äter man upp mer än en hel tårta. Så vi börjar med att sortera dem i mindre än en halv, mellan en halv och 1 och större än 1. Där har vi fått med alla 8 bråken och då har vi hittat 1 som är större än 1. Det hamnar ju automatiskt som det största när vi sedan rangordnar. Vi har hittat 4 stycken som är större än 0,5 men mindre än 1 och vi har hittat 3 som är mindre än 0,5. På så vis har vi ju börjat sortera så smått. Då ska vi titta lite på strategierna förlänga. Det vill säga att man förlänger så att man får en gemensam nämnare. Jag tänkte att vi skulle kunna förlänga de här 3 så att vi får en gemensam nämnare. Det kan vara en lämplig strategi här. Och har vi nämnaren 5, 3 och 4 så var strålar de här samman första gången? För någonstans. Ja, det blir ju inte förrän efter 60. Man kan ju alltid multiplicera ihop alla de 3 nämnarna. 5 gånger 3 gånger 4 vid 60. Och då försöker vi nå nämnaren 60 i alla de här 3 fallen. I det och det bråket. Så försöker vi nå 60. Första gången där 3:an, 4:an och 5:ans tabell stöter ihop med varandra. Så då har vi förlängt alla de här 3 bråken och då ser vi att 1/4 blir 15/60, 1/3 blir 20/60 och 2/5 blir 24/60. Alltså är det bråket minst, sedan det och sedan det. Då går vi in i mittkolumnen. Och
Då har vi tre stycken bråk som har någonting gemensamt. Och det är att täljaren är tre där, nämnaren är fyra. Nämnaren är ett mer än vad täljaren är. Täljaren 6, nämnaren 7. Täljaren 8, täljaren 9. Nej, täljaren 8, nämnaren 9. De här tre har alltså en nämnare som är ett större än vad täljaren är. Då kan man tänka så här. Att har vi tre fjärdedelar, då saknas det ju en fjärdedel från att vara en hel. Här saknas en sjundedel från att vara en hel. Här saknas en niondel för att vara en hel. Och då, om man tänker vilken kakbit är minst, jo, det måste ju vara en niondel. Och i och med att det saknas minst här, det saknas bara en niondel från att vara en hel, så är ju denna närmast ett. Denna är näst närmast ett och denna är längst ifrån ett. Så hade jag haft exempelvis 78 79-delar så hade det varit ännu närmare ett. Så har man sådana bråk där nämnaren är ett mer än vad täljaren är, så kan man resonera som så att ju högre tal man har här, desto närmare ett kommer man. För här saknas bara en niondel till en hel, här saknas en sjundedel och här saknas en fjärdedel. Så då har vi alltså kommit fram till att det bråket är det största, det är näst störst och det är tredje störst. Fyra sjundedelar kan ju inte vara alls lika stort som tre fjärdedelar, sex sjundedelar, åtta niondelar. Utan här saknas ju tre sjundedelar till en hel. Så det kan vi resonera oss fram till att den måste vara minst. På liknande sätt, om vi går tillbaka till det som var mindre än 0,5, så kunde vi ju notera att om jag delar en tårta i fyra delar och äter upp en, så måste man få i sig mindre bit än om man delar en tårta i tre delar och äter upp en. Så vi har alltså klarat rangordningen här nu. Det var de här tre strategierna. Sortera, förlänga, tälja när den är ett mindre än vad nämnaren är. En fjärde strategi är att man lär sig en del tal i decimalform. En halv, att det är lika med 0,5. Att en tredjedel är ungefär 0,33. Två tredjedelar blir ungefär lika med 0,67. En fjärdedel är 0,25. Två fjärdedelar blir samma sak som en halv, 0,5. Tre fjärdedelar blir 0,75. En femtedel är 0,2. Två femtedelar 0,4. Tre femtedelar 0,6. Fyra femtedelar 0,8. En sjättedel ungefär 0,17. Två sjättedelar är samma sak som en tredjedel, 0,33. En åttondel 0,125. Två åttondelar blir 0,25. Och tre åttondelar 0,375. Lär man sig lite sådana i decimalform så kan man ju direkt se att detta är ju 0,4, detta är 0,75, detta är 0,33 och detta är 0,25. Så de här fyra metoderna sammantaget, lite beroende på vad det är för olika bråk, gör att man kan storleksordna bråk från största till minsta. Bra att börja med den här sortera för att splitta upp bråken från början. Men titta på alla de här fyra metoderna. Så löser ni alla former av storleksordning av bråk.